Vem av er är det som är sjuk då? Jag har fått hosta. Jag förstår. Kittlar det i halsen? Eller sitter det i bröstet? Det vet jag inte. Men det låter så här. Och när fick du den här hostan? När fröken Gassel började sjunga. Det är inget allvarligt, men Pelles hosta, den kan vara smittsam. Vad menar du med smittsam? När någon drabbas av hosta så smittar ofta hostan till andra också. Behöver jag ta medicin? Ja, men bara en matsked. Tyvärr så smakar den inte särskilt gott. Den smakar som en gammal sko full med sylt. Stort tack, Dr. Brunbjörn. Hej då! Hej då! Som jag trodde, Pelles hosta var smittsam. Hasse Hund och Lena Lamm hade smittats av Pelles hosta. Gapa stort! Det där smakar ju som yoghurt med smak av dörrmatta! Det smakar som blommor! Duktigt av er som tar medicin utan protester. Blir aldrig du sjuk, doktor Brunbjörn? Nej, Greta, jag är aldrig sjuk. Jag äter ett äpple om dagen. Hej då! Hej då! Skoldagen är slut och alla föräldrar kommer för att hämta sina barn. Mamma, pappa, jag har fått hosta! Doktor Brunbjörn kom hit och undersökte oss. Han gav oss jätteäcklig medicin. Fröken Gassel, kan du sjunga din sång nu? Självklart, Greta. Herr Kalle hade en nalle som var... Hallå, ni har kommit till Lena Lamm. Lena, det är jag. Vill du komma hem till mig nu? Gärna, Greta. Får jag ha min sköterskedräkt på mig? Ja, men kom fort nu. Hej då, Lena. Jag kommer hit och hämtar upp dig senare. Georg, Kenneth, syster Lena är här. Och syster Lena säger... Det här är inte något dinosaurieland, för det här är ett sjukhus. Och på ett sjukhus är det alltid rent och städat. Sovrummet är inte något dinosaurieland längre. Det är ett sjukhus nu. Jag är den viktiga läkaren. Den här dinosaurien verkar sjuk. Jag håller med doktorn. Han har fått en väldigt läskig och sjuk grön färg. Han måste ligga till sängs. Och den här dinosaurien har fått en väldigt läskig och sjuk lila färg. Ja, doktorn. Han måste ligga till sängs han också. Dinosaurien! Tystnad här på sjukhuset! Tuff, tuff! Nu är inte sovrummet ett sjukhus längre. Det har förvandlats till en järnvägsstation. Nytt tips! Det finns inga tåg i älvornas land. Oj! Nu har sovrummet blivit älvornas land. Bara vackra saker får finnas i älvornas land. Men varför gråter pojkarna så där? Georg och Kenneth, de vill leka dinosaurier och tåg. Men vi två vill mycket hellre leka sjukhus och älvor. Greta ska välja ut en leksak till loppmarknaden. Greta, har du bestämt dig? Du behöver bara välja ut en sak. Ja, och för pengarna kan ni köpa ett nytt skoltak. Okej, då tänker jag ge bort Herr Dinosaurie. Herr Dinosaurie är Georgs favoritleksak. Greta, du kan inte ge bort Herr Dinosaurie. Inte? Nej. Tusen också. Förlåt, Georg. Dinosaur. Att du inte ger bort din gamla gubben i lådan. Okej, nu är det din tur, pappa. Va? Alla måste ge bort något till loppmarknaden. Jag skänker min hatt och Georg, han ger bort sin boll. Men vad ger pappa bort? Jag vet, du kan ge bort tvn. Inte tvn? Nej, den är för dyrbar. Jag vet, pappas stil.
stinkande tofflor! Nej, för stinkiga! Jag vet! Pappas gamla fåtölj! Men den där är antik! Och vad betyder antik? Antik betyder att den är gammal och värdefull. Men du hittar ju den på soptippen, pappa gris. Den är inte värd något. Den blir värd väldigt mycket när jag lagat den. Det har du sagt i evigheter, pappa gris. Jag vet. Jag ger bort de här fina sockorna som jag fick av mormor gris. Bra! Jag tänkte jag skulle hämta era saker till loppmarknaden. Här är de! Åh, tack! Jo, vill du ha den här gamla stolen? Åh, men så generöst! Här är Karin Kanin och hennes lillebror, Kenneth Kanin. Hej allihopa! Hejsan! Får jag åka karusell jag också? Hoppa på du, Karin. Nu åker vi riktigt, riktigt fort. Kenneth Kanin vill också få åka med karusellen. Åh, om Kenneth ska åka med innebär att vi inte kan åka så fort. Kenneth kan leka med Georg. Kenneth, du kanske skulle vilja leka med Georg. Nej. Georg har en exakt likadan dinosaurie som du. Vi går och tittar. Kenneth Kanin är lika gammal som Georg. Kenneth ville titta på Georgs dinosaurie. Ah, dinosaur! Georg, får Kenneth leka med din dinosaurie? Nej. Kenneth, får Georg leka med din dinosaurie? Nej. Georg och Kenneth vill ha sina dinosaurier för sig själva. Georg, det blir mycket roligare om man delar. Det var jättesnällt av Georg. Dinosaurier! Men Georg vill inte dela med sig. Kenneth, låt Georg hålla dinosaurierna nu. Kenneth gillar inte heller att dela med sig. Men vad är det här för gråtande? Georg och Kenneth, de gråter alltid när de leker tillsammans. Båda är för små för att ta hand om varandra. Kan ni stora flickor lära dem hur man kommer överens? Självklart! Vi kan ju hjälpa dem att bygga sandslott. Bra förslag. Vi går till sandlådan. Georg och Kenneth bara älskar sandlådan. Georg, Kenneth, idag ska vi fyra bygga fina sandslott. Tidningarna ska ligga i den röda lådan, Georg. Nu när vi har samlat ihop en massa saker kan vi åka till återvinningsstationen. Hurra! Kom då! Mamma gris tog flaskorna. Greta tog tomburkarna. Och Georg tog alla tidningar. Är alla klara nu då? Ja, pappa gris! Det är bara åk! Sortera, sortera, jag här ska sorteras. Burkar, flaskor och tidningar. Sortera, sortera, jag här ska sorteras. Det här är fru Kanins återvinningsstation. Vi är framme! Hurra! Hej på er! God dag, fru Kanin! Hade ni tänkt att källsortera? Ja, precis. Ja, vad bra. Gör det ni. Vad håller fru Kanin på med? Hon återvinner alla de gamla rostiga bilarna. Wow! Kan någon säga var flaskorna ska vara någonstans? Den gröna lådan. Precis. Och burkarna ska ligga i den blåa. Helt rätt, Greta. Georg vill gärna återvinna tidningarna. Okej, Georg. Du får lägga i alla tidningarna. Så, ja. Nu får det räcka med återvinning för idag. Ja, nu åker vi hem. Men var är vår bil? Deras bil är som bortblåst. Se upp där nere! Fru Kanin tänker återvinna familjens bil. Vad är det för oväsen? Åh, hjälp!
Men vad är det nu som händer? Vilket fasligt oväsen. Och titta på röran på golvet. Någon kan snubbla och göra sig illa. Någon snubblade faktiskt och gjorde sig illa. Oj då, stackars pappa gris. Kom ungar, nu är det dags att städa upp. Men mamma, vi leker med dockor och dinosaurier. Ni kan leka sen när ni har städat upp. Men det är bara George som har stökat till. Säger du det? Så det här är alltså Georges lilla söta klänning? Nej. Lite grann har jag kanske stökat till. Okej, jag hjälper George att städa och mamma kan hjälpa Greta. Vi kan tävla. Flickorna mot pojkarna. Bra idé. Får se vem som kan städa upp snabbast. Klara, färdiga, gå! Vi vinner! Det gör ni inte alls! Såja. Oj, vad är det där? Teddy, jag har letat efter dig! Fort, Greta. Lägg Teddy i leksakskorgen. Sådär. Nu tar jag böckerna. Vad fint! Nu kommer tåget! Tuff, tuff! Det är fru kanin som kör tåget. Kliv ombord! Ja! Klickety-klack, dippety-dam, vi rusar spåret fram. Tuff och pys, pys och tuff, klickety-dippety-dam. Hallå! Här har jag era arbetsblad. Barnen ska hitta alla de saker som finns på arbetsbladen. En båt och ett ställverk. Och en tunnel. Jag kan se ett träd. Står det träd på listan? Nej. Jag kan se moln. Men finns moln på listan? Nej. Jag kan se farfar hund. Skepp ohoj! Skepp ohoj, farfar hund! Står farfar hund på listan? Vad du är fånig! Min farfar står väl inte på listan? Men han reser faktiskt med båt. Och båt, det står på listan. Hurra! Så barnen bockar av båt på sina arbetsblad. Biljetter, tack! Herr Kanin har kommit för att kontrollera allas biljetter. Jag tror jag har tappat min biljett. Oj, oj, det var det värsta. Där är din biljett, Pelle. Du har ju suttit på den. Försök nu att inte tappa bort den igen, Pelle. Långsamt tuffar tåget upp för backen. Men det går desto fortare nerför. Fröken Gasell, jag mår inte riktigt bra. Får jag lov att gå fram i tåget? Självklart, Pelle. Du får lov att gå längst fram i tåget. Nej. Nej, men hej, Pelle. Du ser inte ut att må så bra. Du kanske har lust att köra tåget. Ja, gärna! Mitt kontor ligger allra högst upp. Vi får åka upp med hissen. Får jag trycka på knappen? Jag tror det är Georgs tur. Tryck på knappen längst upp, Georg. Oh. Hissen tar Greta, Georg och pappa gris till våningen längst upp. Wow! Det här är pappa gris kontor. God morgon allihopa. Men hej pappa gris. Ja, hej pappa gris. Herr Kanin, fru Katt och pappa gris jobbar tillsammans. Jag tog med mig två kära besökare hit till jobbet idag. Greta och Georg. En stor ära. Vi går en rundtur. Herr Kanin, kan vi börja med ditt arbete? Ja, det kan ni absolut. Mitt jobb, det handlar helt om siffror. Jag tar fram väldigt viktiga ark med papper. Jag tar fram en gummistämpel. Och så stämplar jag arket. Wow! Vilket spännande jobb herr Kanin har. Får jag prova att stämpla? Självklart. Jag ska bara leta fram lite papper. Men här har jag papper. Vi kanske skulle använda blankt papper. Varsågod. Greta älskar att stämpla med gummistämpeln. Jag älskar att sköta
kaninens jobb. Då går vi vidare. Nu går vi bort till fru katt. Hej på er, Greta och Georg. Hej! Mitt jobb, det handlar om att rita olika slags former här på datorn. Oh! Sen ska jag skriva ut formerna. Wow! Och här kommer en kopia till. Åh, tack! Vilket roligt arbete fru katt har. Det här är parken. Vi är framme! Hurra! Mamma, varför är alla löv röda och gula? För att det är höst nu, Greta. När hösten kommit blir det lite kallare. Och löven skiftar färg. Värst vad det blåser. Vi leker en lek för att hålla värmen. Min tur! Oh, bollen skulle inte rulla åt det hållet. Vinden drar iväg med bollen. Bollen hamnar i dammen. Jag kan nog nå den med den här pinnen. En liten bit till, pappa. Var försiktig, pappa gris. Ingen fara. Nu har jag den nästan. Pappa, tycker du vattnet är kallt? Lite kallt är det. En vindpust blåste upp bollen ur dammen. Vilken tur, va? Ja, där hade vi allt flyt. Nu tilltar blåsten ännu mer. Så håll i mössorna. Åh nej, vinden fick tag i Georgs mössa. Var inte ledsen, Georg. Pappa gris ska nog fånga mössan. Fort, pappa! Titta! Den fastnade uppe i trädet. Då klättrar jag upp och hämtar den. Trädet är alldeles för klent för att klara din vikt, pappa gris. Men hur får vi då tag i Georgs mössa? Titta! Jag skakar bara det lilla trädet. Jag kanske måste skaka det kraftigare. Aste Gris har skjutsat Caroline hem till Greta så de kan leka. Caroline är Gretas och Georges kusin. Caroline är lite äldre än Greta och George. Hej Caroline! Hej Greta, hej George. Ha det så roligt. Ska vi leka något kul? Ja, vi leker kull. Greta älskar att leka kull. Leker ni fortfarande kull? Det är en lek för småungar. Åh, vi leker bara kull för att jag gillar det. Okej, vi leker väl kull då? Leker ni med riktiga regler eller med bebisregler? Riktiga regler. Jag börjar. Greta, det är du som har den. Fånga mig om du kan. Greta måste hinna i kapp George och Caroline och kulla dem. Du kan inte ta mig. George, jag kommer att kulla dig jättefort. Du är ju så liten. Det är inte rättvist. Du hjälper ju George. Det är bara för att han är så liten. Ska jag hjälpa dig med? Nej, jag behöver inte hjälp. Jag är en stor flicka som du. Kom igen då, Greta. Försök att fånga oss. Du kan inte ta oss. Du kan inte ta oss. Det här är en barnslig lek. Vi leker någonting annat. Okej. Okay. Jag kan en jättekul lek för stora barn. Den heter frysleken. Frysleken? Jag vill leka frysleken. Hur gör man? En person ska vara frysare. Och de andra ska smyga fram. Ja, ja! Jag vill vara frysare. Greta ska vara frysare. När hon blundar ska de andra smyga fram mot henne. Men om Greta ser att de rör sig när hon vänder sig om så får de börja om från början. George, du rörde på dig. Tillbaka från början. Framme! Jag vinner! Vill ni komma in och äta lite frukttårta? Mamma Gris skär upp två tårtbitar till Greta och Lena. Mamma, Lena har en låtsaskompis. Han heter Leo Lejon. Jaha, och gillar han också frukttårta? Brr, Leo älskar frukttårta. Larva dig inte, Greta. Det där var inte Leo. Det var du! Leo!
mest om chokladtårta. Jag har ingen chokladtårta. Vill Leo ha lite frukttårta? Han tar gärna en liten bit. Mamma Gris ger en liten bit till Lenas låtsaskompis. Georg leker med en dinosaurie. Dinosaur! Georg, du sitter på Leo! Georg vet inte att Lena har en låtsaskompis. Leo Leon säger att han inte orkar sin kaka, så Georg kan få den. Kan vi leka där uppe nu? Ja, vi leker klut sig. Jag frågade Leo. Leo säger, jag vill gärna klä ut mig. Bra, kom då Leo. Greta och Lena leker klä ut sig. Greta klär ut sig till fe. Du får önska dig en sak. Jag önskar att jag är drottning Lena. Och Leo Lejon får vara narren. Han vill inte vara narren. Han vill vara kungen. Nu kommer pappa Gris. Mamma Gris har berättat att du har en väldigt speciell gäst. Det är bara Lena, pappa. Är det säkert att det inte är någon mer, Greta? Mamma Gris ska vända pannkakorna i luften. Hurra! Kan du inte kasta dem lite högre, mamma Gris? Du kan visa hur man gör när du vänder dina pannkakor, pappa Gris. Den första pannkakan är till George. Mamma Gris häller lite sirap på George pannkaka. Jättegott! Det här är Gretas pannkaka. Hurra! Du kunde väl ha kastat den högre, mamma Gris? Du ska få visa hur man gör när du kastar upp dina egna pannkakor, pappa Gris. Sirap, tack! Smaskigt! Den här pannkakan är till mamma Gris. Bravo! Du kastar inte tillräckligt högt, mamma Gris. Nästa pannkaka är till dig, pappa Gris. Så nu kan du visa oss hur man gör. Jättegott! Titta nu noga! Hemligheten med en god pannkaka är att man kastar högt upp i luften. Och ett, två, tre, hoppla! Tokiga pappa! Oj då, det kanske var lite för högt. Vad synd, det var den sista pannkakan. Det är lätt som en plätt att få ner den. Oj då. Pappa Gris får inte ner sin pannkaka. Ta det lugnt, pappa Gris. Jag tror jag vet hur vi ska få ner den. Kom så går vi upp, barn. George vill veta vad som ligger i Gretas hemliga låda. Om du vill, kan du försöka gissa. Dinosaur! George tror att Greta lagt en dinosaurie i lådan. Åh, George! Du ska alltid hålla på och tjata om dina dinosaurier. Faktiskt är en dinosaurie för stor för att få plats i lådan. George kan inte gissa vad som ligger i lådan. Pappa Gris dammar av en tavla. Pappa, det här är min hemliga låda. Mamma har gjort den åt mig. Vad fin den är, Greta. Vad är det i den? Det är en hemlighet. George försökte att gissa, men han kom inte på det. Får jag försöka gissa? Ja. Har du lagt mina glasögon i lådan? Nej! Du har ju glasögonen på dig. Ja, just det. Dumma pappa, du måste gissa på riktigt. Okej. Har du lagt ner mammas skor i lådan? Nej, och nu får du inte gissa någon mer gång. Greta tycker om hemligheter. Mamma, ingen vet vad som ligger i min låda. Åh, vad är det George har? Jag har gjort en låda till George också. Han har lagt hemliga saker i den. Och det är bara han som vet vad som ligger i lådan. Jaså? Greta skulle gärna vilja veta vad som ligger i George låda. Det är förstås George leksaksdinosaurie. Nej,
Det är inte Georges leksaksdinosaurie som ligger i hans låda. Det är alldeles för svårt. Jag kan aldrig gissa. Greta tycker inte att det är så roligt med hemligheter längre. Om du visar en liten sak som ligger i din låda så kanske han kan visa en sak som ligger i hans. Okej, men vi måste visa sakerna samtidigt. Det var en bra idé. Idag är det talangens dag. Mina talanger är att hoppa, sjunga och dansa. Jag övade hela kvällen igår. Och jag övade på att titta på tv-program igår kväll. Men det är väl ingen talang? Det sa faktiskt fröken Gazell. Vad ska jag göra då? Den vill vara först med att visa oss sin talang. Hasse hund! Jag kan slå på trumma. Jag kan slå ännu högre. Nej, det där räckte bra, Hasse. Nej. Pelle Pony. Och vad har du för talang? Trollerikonster. Här är ett glas med vatten. Det är vått och man kan se igenom. Ah. Nu ska jag få vattnet att försvinna. Ooh. Och nu, slut era ögon. Nu kan ni titta. Vattnet är borta. Tackar, tackar. Och Emily Elefant. Jag tänker spela på blockflöjten. Och vad har du för talang då, Karin? Jag kan göra ett konstigt ljud. Det fungerar bara om jag riktigt går upp på tårna. Det där var superbra. Ja, men vad ska jag göra? Katja, och vad har du för talang? Hopprep. Men det hade ju jag också tänkt att göra. Men jag kan fortfarande dansa och sjunga. Min talang är att sjunga. Blinka lilla sköna dör. Titta, det är en ankdam. Mamma, får vi mata ankorna? Ja, ni kan ge dem resten av brödet. Greta och George tycker det är roligt att mata ankorna. Mamma, jag tror de vill ha mera. Jag har inget mer bröd. De är säkert mätta nu. Ledsen, fru Anka. Vi har inget mer bröd. Ankorna vill ha mer bröd. Så där gör pappa när han motionerar. Va? Vad vill ni nu då? Greta sa ju, vi har inget mer bröd. Men mamma, vi har ju jordgubbstårta. Nåja, om det blir tårta över så kan ni ge det till ankorna. Alla älskar mamma gris jordgubbstårta. En geting, jag hatar getingar. Tjas! Vilket oväsen du för. Det är bara en liten geting. Försvinn med dig. Om du bara sitter still så ger den sig snart iväg. Där ser du. Det är bara att sitta alldeles stilla. Va? Stick iväg! Försvinn! Hjälp! Kras! Ta bort det från mig! Hoppas att getingen inte sticker, pappa. Försvinn, din lilla otäcking! Pappa springer så fort att getingen inte hinner ikapp honom. Bäst vi äter upp vår tårta innan getingen kommer tillbaka. Åh nej, vi glömde spara lite tårta till ankorna. Puff! Greta och Georg tycker det är jättekul när posten kommer. Vi har fått två brev. Det här är till pappa Gris. Vad spännande. Kära herr Gris, var god betala telefonräkningen. Vad är en räkning? Det låter väldigt tråkigt. Ja, räkningar är väldigt tråkiga. Mamma, är det andra brevet till dig? Nej, det här är till Greta och Georg. Wow!
Ett brev till Georg och mig. Välkomna till mitt födelsedagskalas. Hälsningar Sonja Zebra. Sonja Zebra har bjudit Greta och Georg till sitt födelsedagskalas. Jippi! Ni måste skriva ett brev till Sonja och säga att ni kommer på hennes kalas. Kan du hjälpa oss att skriva det, mamma? Självklart. Greta och Georg ska skriva ett svarsbrev till Sonja. Vad vill ni skriva? Hej Sonja! Hej Sonja! Jag vet inte vad vi ska skriva sen. Vad sägs om vi kommer gärna på ditt kalas? Kramar Greta och Georg. Men vilken färg vill ni ha på kuvertet? Det röda! Fröken Sonja Zebra. Och sist av allt, frimärket. Brevet är färdigt att postas. Det här är brevlådan. Nu kommer Hasse, Lena, Pelle, Karin och Emily Elefant. Alla postar var sitt brev. Och nu kommer Greta med sitt brev. Sådär! Vad händer nu då? Hej allihopa! Hej Greta! Har du fått brevet om mitt kalas? Ja! Och jag har skrivit ett svar till dig. Åh, toppen! Åh jösses, vad många brev det var idag! Och det här brevet är från mig. Det är mycket, mycket viktigt. Pappa Gris lagar middag. Greta! Georg! Middagen är klar. Det är spaghetti! Vad är det med dig, Greta? Greta och Lena blev lite osams idag. Oh. Men jag saknar Lena lite grann. Då ringer vi Lena nu. Hej, fru Gris. Kan Greta få prata med Lena? Hej, Lena. Hej, Greta. Vi kan vara vänner igen om du säger förlåt. Förlåt att jag sa att du fuskade. Men det var faktiskt fusk. Och jag ångrar att jag någonsin har varit din bästa vän. Oj. Det spelar ingen roll. Jag kan faktiskt hitta en ny bästis. Det är en vacker sol idag. Alla barnen är på lekplatsen och leker. Hasse hund åker karusell med sin bästa vän Pelle Pony. Georg gungar gungbreda med sin bästa vän Kalle Kanin. Gunga, gunga! Lena Lam sitter och gungar. Alldeles ensam. Greta spelar minigolf. Alldeles ensam. Här kommer Emily Elefant. Får jag vara med? Ja! Emily, Lena Lam är inte längre min bästa vän. Så nu kan du få vara min bästa vän. Men min bästa vän är Katja Katt. Miau. Wee! Sonja, om du vill får du vara min bästa vän. Men min bästa vän är ju faktiskt Karin Kanin. Oh. George tycker om att kasta dinosaurier högt upp i luften. Sedan fångar han honom. Greta och pappa spelar luffarschack. Jaså, bra spelat Greta. George. George, men vad är det? Dinosaur. Nej men, har du tappat bort här dinosaurie? George har tappat bort här dinosaurie. Var inte ledsen George, vi kommer säkert att hitta honom. Det blir ett riktigt detektivjobb. Vad är en detektiv? En detektiv är en person som är duktig på att hitta saker. Jag är bra på att hitta saker. Okej, då får du vara detektiv. George, jag är detektiv. Jag ska hjälpa dig att hitta här dinosaurie. Kanske det. Detektiven måste nog ställa lite frågor till George. George, var är här dinosaurie?
George vet inte vad herr dinosaurie är. Detektiven måste försöka lista ut vad herr dinosaurie är. Jag vet! Jag vet vad han är! George har alltid med sig herr dinosaurie när han badar. Så han är nog i badkaret. Herr dinosaurie är inte i badkaret. Nej. Jag vet vad herr dinosaurie är. George har alltid med sig herr dinosaurie när han ska sova. Här är tomaterna, mamma. Bravo, Greta. 1, 2, 3, 4. Så, lägg dem i vagnen. Jag hittar tomaterna. Bra gjort, Greta. Tomater, vi stryker det på listan. Vad ska vi ha nu då? Spaghetti! Spaghetti! Just det, George. Men det heter spaghetti. Spaghetti! Spaghetti är Gretas och Georges favoritmat. Jag undrar vad spaghettin är. Jag ser den! Den här vägen! Spaghetti! Titta, mamma! Här är spaghettin! Bravo, Greta! Vi lägger spaghettin i kundvagnen. Ja, mamma! Spaghetti! George, det heter spaghetti. Spaghetti. Vad ska vi ha nu då, Greta? Flingor! Flingor står inte på listan. Vi har massor med flingor hemma, Greta. Gissa en gång till. Jag kommer inte riktigt ihåg. Kommer du ihåg, George? Dinosaurie! Dinosaurie? George! Det finns inte dinosaurier i mataffären. Nej, George. Nästa sak på listan är lök. Lök! Nu kommer jag ihåg. Här är de. Bravo. 1, 2, 3, 4. Lök! Jättebra. Nu har vi snart allt på listan. Det är bara en sak kvar. Demi pli. Ni ett lilla hopp. Buti chete. Med skönhet och stil. Buti chete. Skönhet och stil. Butikete. Skönhet och stil. Det är jättekul att vara på ballettlektion. Sträck upp armarna. Låtsas att ni är vackra svanar. Och hur tror ni en svan låter? Nej. Nej. Skönhet och stil. Greta älskar att dansa. Alla älskar att dansa. Mamma. Vi har dansat svandansen. Greta var väldigt duktig. Jag fick dansa vackert och stiligt. Nej, men vad roligt. Ska jag visa dig hur jag gjorde? Vi åker hem först. Sen får du visa pappa Gris och George och mig. Hej då! Hallå! Morfar Gris här! Morfar Gris, vi har kört vilse på väg till vindtornet. Jaså! Är det pappa Gris som läser kartan? Ja, pappa Gris läser kartan. Och han är lite grinig nu. Jag är inte grinig. Det här är bästa vägen. Kör huvudgatan tills ni ser vindtornet uppe på kullen. Tack, morfar Gris. Vi följer huvudgatan och håller utkik efter vindtornet. Som jag sa. Titta! Är det där vindtornet? Ja,
Det är vindtornet. Kom igen nu, bil. Duktig bil. Du klarar det. Hurra! Greta och hela familjen är framme vid vindtornet. Wow, det är stort. Vi går in. Utsikten från tornet är fantastisk. Wow! Vilken strålande utsikt. Mamma, är det där mormor och morfars hus? Ja, det är det. Oj, vad långt bort. Vi tar en titt i kikaren. Får jag titta först, snälla? Ja, men sen måste George få titta. Wow! När man tittar i kikaren ser allting större ut. Jag kan se mormor och morfar. Titta, George! Mamma gis, morfar gis. George vinkar till mormor och morfar. Dumma George. Mormor och morfar är för långt bort för att se att du vinkar. Jag vet, vi ringer dem. Hallå! Morfar Gris, vi ser er från vindtornet. Vinka till oss. Mormor och morfar vinkar till oss. Fru Kanin har målat alla Gretas vänner som tigrar. Så där ja, Lena. Nu ser du ut som en tiger. Tack, fru Kanin. Wow, vad det blev bra, Lena. Är du en liten katt? Nej, jag är en tiger. Greta, vill du också få ansiktet målat? Ja, tack. Kan jag få bli en elefant? Oj då, jag kan inte måla elefanter. Jag kan bara måla tigrar. Ja, en tiger, tack. Så där är Greta. Nu är du en tiger. Jag är en tiger. Vad skulle du vilja bli? Dinosaur. En dinosaurie? Vad säger som en tiger? Jag är bra på att måla tigrar. Jag är en tiger. Jag med! Miau. Tigrar säger inte woof woof. Hur vet du det? För tigrar är som katter. Miau. Och jag är en katt. Katja, kan inte du lära oss hur tigrar gör? Ja visst. Tigrar smyger långsamt fram och sen hoppar de. Tigrar tycker om att slicka sig rena. Men det bästa av allt är när tigrar är glada, så spinner det. Hej alla barn. Men jösses, ni är tigrar allihop. Och jag håller på att lära dem hur tigrar gör. Vad vill alla små tigrar göra nu? Dinosaurie. Just det. Vi måste hämta en dinosaurieballong till George. Vi hämtar ballonger till alla. Hurra! Georg älskar sin uppdragbara båt. Mamma, kan du skriva upp min båt också? Man behöver inte skruva upp din båt, Greta. Gretas båt är en segelbåt. Vinden får den att röra sig. Jag tycker inte om min båt. För den gör ju ingenting. Det är för att det inte finns någon vind idag. Den kanske behöver få lite hjälp. Jag flåsar. Jag stönar. Jag ska blåsa iväg din båt. Hurra! Den gick ju jättefort. Greta älskar sin segelbåt. Nej. Nu kommer Gretas vän, Lena Lam. Hejsan allihop! Hej på dig, Lena! Vi leker med våra båtar. Nej. Jag har en motorbåt. Skruvar man upp den? Nej, den går på batterier. Lenas motorbåt behöver batterier för att kunna gå. Ooh. Vilken fin motorbåt. Förlåt, fru Anka. Nu kommer Hasse hund och farfar hund. Hejsan allihop. Hej på dig, Hasse. Min farfar har byggt den här julångaren. Oh. Minsan, det var inte illa. Hur funkar den? Den är ångdriven. Den går igång med spaken här. Wow. Vilken fantastisk ångbåt. Nu kommer Karin Kanin och hennes mamma. Hej allihop!
önskar jag hade en båt. Karin Kanin har inte någon båt. Ost, bröd, tomater, vatten. Arroa, Åsa. Jag kommer hämta dig imorgon kväll. Och var ska jag ställa Åsas koffert? I mitt rum. På våningen allra längst upp. En så stor väska för bara en enda natt. Absolut. Ja, det var därför jag packade i en koffert liten. Så, Åsa är här för att hon ska öva på att prata svenska. Så alla måste hjälpa till. Japp, mamma. Först ni mig måste ursäkta. Jag inte pratar svenska bra särskilt. Så dåligt pratar du inte. Det var sagt snällt, pappa Gris. Men kan jag få en fråga ställa om mitt språk svenska? Självklart. Jag är expert på talets gåva. Fråga på. Är svenska delade infinitiv en form av oregelbundna verb eller tidigare pronomen? Klockan är väldigt mycket. Ska vi ställa fram Åsas säng? Mamma, mamma! Får Åsa sova i min säng? Med en kudde på båda sidor? Absolut, Greta. Greta och Åsa ska sova skavfötters i Gretas säng. Hör på nu. Nu försöker ni sova. Ni har mycket att göra imorgon. Åsa ska komma och titta i din skola. Wow! Dormez bien. Dormez bien är franska för sov gott. Men jag är ju inte sömnig alls. Vi kan sjunga en liten sång så vi trötta blir. Ja! Frère Jacques, frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous, son est le matin, son est le matin. Åsas vackra franska visa fick Greta och Georg att somna. Ah, krälande maskar! Läbbigt, läbbigt! Maskarna förvandlar all frukt och alla grönsaker till kompost. Morfar, ska vi leta fler krälande maskar till din kompostlåda? Vilket bra förslag! Häng på, Georg! Nu ska vi hitta fler krälande maskar! En krälande mask! Släbbigt, släbbigt! Du är en slämmig mask! Du är en slämmig mask! Tycker du om mig? Jag älskar dig! Du är en slämmig mask! Underbart! Var en duktig liten mask nu och förvandla alltihop till kompost! Sen ska jag använda komposten till... Jag vet! Trycker frön ner i marken, täcker med kompost, sen växer upp ett till träd! Bra, Greta! Och på tal om träd... Nu måste vi gå och hjälpa mormor Gris. Hon är och plockar frukt i vårt eget paradis. Och vad är det för någonting? Det är där de har sina fruktträd. De här träden har funnits sedan jag var en liten kulting. Hejsan, mormor Gris! Mormor Gris! Hade ni tänkt hjälpa mig att plocka äpplen? Just precis! Äpplena växer för högt upp! Ingen fara, Greta. Mormor och morfar har ett litet trick för att få ner äpplena. Alla tar ett fast tag om trädet. När ni räknar till tre, skaka stammen så hårt ni kan. Ett, två, tre! Det regnar äpplen! Mormor, kan vi snälla få ett äpple var? Självklart, Greta. Supergoda! Blomman. Wow. Greta, fjärilen tror att du är en blomma. Jag är inte en blomma. Jag är Greta Gris. Hon är så vacker. Jag skulle vilja vara en fjäril. Greta leker att hon är en fjäril. Jag är en liten fjäril. George vill också leka att han är fjäril. George, det är jag som är fjäril. Du får vara något annat. Jag vet. Du kan vara en liten dagmask. Titta, titta. Jag är en fjäril. Oj då.
George vill inte vara en dagmask. Han vill vara en fjäril. George, när jag var en liten griskulting tyckte jag om att leka att jag var en mask. Det är väldigt lätt att leka dagmask. Jag ska visa dig. Först så lägger du dig ner så här på marken. Sen slingrar du dig fram. Jag är en slingrande dagmask. George och morfar har jättekul när de leker slingrande dagmasker. Jag är en liten fjäril, jag är en liten fjäril. Titta, titta, jag är en fjäril. Ja, Greta, du är en vacker fjäril. Morfar, George, vad gör ni? Vi är slingrande maskar. Om du lägger tanden under din kudde i natt så kommer tandälvan. Tandälvan kommer att ta din tand och istället lägga ett silvermynt under kudden. När jag blir stor vill jag bli en tandälva. Och vad vill du bli när du blir stor, George? Dinosaurie. En dinosaurie. Skynda dig, George. Det är läggdags. Vi får inte missa tandälvan. Greta och George borstar tänderna innan de går och lägger sig. Greta, vad gör du? Jag borstar min tand så att den är ren och fin när tandälvan kommer. Greta har bråttom att gå och lägga sig. Hon lägger sin tand under kudden till tandälvan. God natt, Greta och George. God natt, mamma. God natt, pappa. God natt, mina små griskultingar. George, jag tänker inte sova. Vi håller oss vakna hela natten så att vi får se tandälvan. Tandälvan verkar vara försenad. Oh. Det verkar dröja innan tandälvan kommer. Var är egentligen tandälvan? Vad är det som låter? Är det tandälvan? George, hörde du det där? Men George... Oj då, det var George som lät. Han blev så trött så att han somnade. Georg vägrar helt enkelt ha på sig regnmössan. Greta, Georg! Kom in, barn! Det regnar för häftigt för att det ska vara ute nu. Åh, Georg. Var är mössan? Asho! Nu har Georg blivit förkyld. Asho! Åh, stackars lilla Georg. Det där låter inte bra. Ingen fara. Jag ska ringa till doktor Brunbjörn. Ja, det är doktor Brunbjörn. Jag förstår. Han ska ligga till sängs, så kommer jag direkt. Stort tack, doktor Brunbjörn. Hej då! Kommer Georg få åka till sjukhus nu och äta mediciner? Nej, Georg ska bara ligga till sängs. Åh, så Georg är inte riktigt sådär på allvar sjuk. Asch! Usch, vad slämmigt! Stackars Georg, nu ska du i säng. Georg, nu måste du stanna i sängen några dagar. Nej. Georg har inte lust att ligga till sängs. Atsho! Georg, du måste stanna till sängs tills du blivit bättre. Varför? För att du ska hålla dig varm. Varför? För att doktor Brunbjörn säger det. Hejsan, var har vi patienten? Gapa stort och säg ah. Georg är lite rädd. Greta, du är ju stor och modig. Kan du visa Georg hur man låter? Ah. Såklart! Ah. Georg har fått en förkylning. Ska Georg äta mediciner?
Nej, men han ska få lite varm, god mjölk vid läggdags, så somnar han bättre. Får vi komma in? Nix, det här är ett killslott. Och bara för killar. Men jag älskar ju borgar. Fast borgar är inte lika bra som träkojor. Kom nu, tjejer! Jag är kungen på slottet. Alla borgar behöver en flagga. Wow! De har en flagga! Vi behöver inte någon fånig flagga. Här kommer mormor Gris. Hej flickor, vill ni ha något kanske? En flagga, tack! Och den måste vara finare än pojkarnas flagga. Jag ska göra mitt bästa. Jag är kung här på slottet. Hoho, alla borgar behöver en telefon. Håll den här. Håll snöret rakt och fint så kan ni prata med pojkarna. Men vi vill inte prata med pojkarna. Och vi vill inte prata med tjejerna. Den här klänningen blir en fin flagga. Stort tack, mormor! Den är inte lika fin som pojkarnas flagga. Jag hade velat vara i slottet. Fagra prinsessor, de bor alltid i fina slott. Om jag var en fager prinsessa så hade jag bott i en träkoja. Får vi hälsa på er? Snälla? Bara om ni säger ert slott är bäst. Ja, det är ju bäst. Jag stannar här i min träkoja. Jag älskar slottet. Aj då. Nu regnar det och slottet har inget tak. Nu är det morgon. Greta och Jörg ska hälsa på hemma hos Karin Kanin idag. Mamma Gris får köra, så kan jag sköta kartläsningen. Är det verkligen så bra? Vi kör alltid vilse när du sköter kartläsningen. Haha, det gör vi inte. Okej, är alla redo att åka? Ja, mamma Gris. Då åker vi. Greta och Jörg är väldigt uppspelta. De har aldrig varit hemma hos Karin Kanin förut. Enligt kartan här så ska Karins hus ligga på nästa kulle. Jag förstår inte. Det här borde Karin Kanins hus ligga. Vi har kört vilse. Här finns ju bara en morotsodling. Men var är Karin Kanins hus egentligen? Hejsan allihop! Karin! Har du lust att leka i mitt rum nu? I ditt rum? Men var är ert hus? Greta kan inte se Karins hus någonstans. Kullen är vårt hus. Det kallas för lya. Oh, jag ska visa er. Vi ses sen då. Ja, det gör vi. Kom in. Vi har inga trappor. Vi har tunnlar. Wow! Familjen Kanins hus skiljer sig en aning från Gretas. Det här är vårt sovrum. Wow! Ni har våningssäng och ett fönster och leksaker. Precis som vi. Såklart. Jag gillar ert hus. Jag önskar att jag var en kanin. Jag vet. Jag kan ju lära er att vara som kaniner. Ja, gärna. Först måste ni röra på nosen och pipa. Så här. Squeak, squeak. Squeak, squeak. Jättebra, Greta kanin och Georg kanin. Greta och Georg har hittat en lerpöl. Oh! Greta och Georg älskar att hoppa i lerpölar. Jag först! Det är så kallt att lerpölarna har frusit till is. Det är väldigt halt. Det var inte roligt! Nu kommer mamma och pappa Gris. Åh, vad bra. En lerpöl. Pappa Gris älskar att hoppa i lerpölar. Stopp, pappa! Det var nära. Vilken tur att jag har sånt balanssinne. Pappa, pölarna är isiga idag. Vi kan inte hoppa i dem. Strunt i det. Vi matar ankorna med bröd. Greta och Georg älskar att mata ankorna. Hej ankor! Vi har lite bröd till er.
ankorna gillar bröd. Oj! Det är så kallt att dammen har frusit till is. Och det är väldigt halt på isen. Ledsen att jag skrattade här, Anka, men det såg ju rätt så kul ut. Nu börjar det snöa. Snö! Greta och Georg tycker om när det snöar. Georg, vi fångar snöflingor! Greta och Georg försöker fånga snöflingor. Nu har Georg fångat en snöflinga. Och Greta har fångat en snöflinga.